tricket vi ska kolla på i den här videon är när din hund hoppar hopp över ditt ben eller hopp över din arm. Hopp. Bra. Hopp. Ja. Hur du börjar med det här, det är att du har en vägg. Vi har alla hemma, eller hur? Vi tar lite lekpaus där, bara för att få upp lite fart i henne. Oj, oj, oj. Det kan alltid vara bra att börja leka med hunden. Tack! Bra! Första är, kom. Och hopp. Kast över en godis över din arm. Eller leksak. Prova med godis. Så. Det gör ingenting om hunden nuddar. Du kan sätta handen lägre ner om du vill. Du kan kasta över godisen här. Man kan till och med ha handen, armen här nere. Bara så att de får in den här rörelsen, att de ska över armen. Sen så börjar vi höja upp armen mer och mer och mer. Tills vi kanske är här uppe. Då kan det vara bra att hunden får ta lite sats för att hoppa. Så då kastar jag bort en godis här. Så. Och sen kollar jag på hunden och när den är på väg så visar jag godisen vid min hand. Och så säger jag hopp. Hopp. Ja. Och så kastar jag godisen framåt. Ni behöver alltså inte belöningsplacera hopp. Hopp. Ni behöver inte belöningsplacera här utan gärna med fart ut. Okej, okay, då kollar vi på benet då. Samma sak, jag börjar här mot en vägg. Att hunden ska över här. Hopp. Nästa godisen. Det går också bra med leksak där. Hopp. Och hopp. Och hopp. Hopp. Bra. Duktig. Yay. Tack. Om det är för svårt för hunden så kan ni börja här. Hopp. Hopp. Bra. Hopp. Super. Kom med den. Tack. Bra. Och hopp. Sen så ökar ni då avståndet från marken mer och mer. Tack! Bli. Här är jättebra att använda omvänt lockande. Så hunden kan vänta en bit ifrån. Ett, två, tre, hopp! Bra! Tack! Bra! Hopp! Bra! Nästa steg är, ta med den, ta med den. Tack. Nästa steg, det är då att inte visa godis eller leksak. Så om jag använder leksak så har jag den bakom ryggen nu. Sen så ber jag hunden hopp, peka lite med handen och ta fram benet. Hopp. Bra. Och så får de ta leksaken här. Tack. Jobbar jag med godis så ser det ut så här. Nu har jag godis i vänster hand, pekar med min högra hand, har den bakom ryggen. Jättebra om hunden är en liten bit bort så att de får ta sats och springa, för då kommer de komma över bättre. Och hopp. Ja, och så kastar jag där. Och till slut så börjar då flyt. Hunden associerar att när jag tar ut benet så, eller så, hopp, så är det att hoppa över. Hopp. Ja. Hopp. Jag ramlar. Hopp. Hopp. Bra. Yay. Sack. Super. Samma gäller då. När du har tränat mycket här. Tunneln ska över. Flyttar du ut från väggen. Visa inte godisen för det gör lätt att hunden fastnar bara på att låsa näsan på godisen här. Så bort med den. Gärna be hunden sitt stanna en bit bort. Och så ta fram handen. Hopp. Låg ner i början. Och så belöna andra handen. Om hunden har dålig fart att komma över. Så ta lite avstånd. Godis i vänster hand. Och innan hunden har gått mot dig. Kom. Hopp. Ja. Och belöna där. Kasta. Och hopp. Bra. Hopp. Bra. Hopp. Och hopp. Så om du vill att hunden ska börja hoppa höger, vänster i samma veva. Hopp.
så har jag gjort så här i början. Att då har jag kommit med godis här.